lite symbol för en bok som finns i Sverige. Jag har valt min bästis bok. Den fick jag av mina bästisar när jag skulle åka till Paris. I den finns massor av bilder på mig och mina bästisar. Jag gillar den för att jag har fått den av mina bästisar. Och när jag har den så kommer jag aldrig glömma dem. Den är fin och gullig. Om jag skulle förlora den skulle jag bli jätteledsen. För jag gillar den jättemycket. Den är rosa och har alla bästisars namn på framsidan. Och har massor av fina bilder på oss. Och det står, vi kommer sakna dig på sista sidan. Och sen en bild på mig med en gaffeljumma. Det var en sån här liten mjuk sak till. Jag har valt min sak som jag tycker mycket, mycket om. Det är en gosedjur som heter Pelle. Och han är en liten kanin. Jag fick den av min far när jag var 2 år. Den är vit och lite smutsig och sliten. Man kan gossa med den. Jag gillar den för att jag har haft den länge. Om jag skulle tappa bort den så skulle jag bli väldigt ledsen.